inrymmande Sveriges kanske största auditorium, samlar Are Verland flera gånger årligen en intresserad publik av hälsosökare. Någon bland denna publik har just framkastat frågan. Det är ju ni, herr Verland, som präglat det numera så bekanta slagorden. Vi har inte med sjukdomar att göra, utan med livsföringsfel. Avskaffa livsföringsfelen och sjukdomarna kommer att försvinna av sig själva. Var på grundan i den uppfattning som här kommer till uttryck. Jag grundar min uppfattning i främsta rummet på naturens vittnesbörd. Ingen som utan förutfattade meningar går sjukdomsproblemet in på livet kan undgå att konstatera att en organism, så länge den lever på sitt naturbestämda sätt, är frisk och oemottaglig för infektion. Varför skulle denna allmängiltiga regel ej gälla även människan? Jag rör mig icke med lösa teorier. Bakom mig står de högsta vetenskapliga auktoriteter. Låt mig blott nämna sådana pionjärer på forskningens område som den berömda engelska läkaren Dr. Alexander Hill, Sir Arbuthnot Lane, kirurgen, Sir Arthur Keith, biologen i London, föreståndaren för det stora Battle Creek-sanatoriet i Michigan i Förenta Staterna, den berömda läkaren Dr. John Harvey Kellogg, patologen, självförgiftningsteorins geniala upphovsman, professor Charles Jacques Bouchard i Paris, Rockefellerinstitutets för detta föreståndare, den berömda cellforskaren och Nobelpristagaren Alexis Carrel med flera. Dessutom kan jag åberopa en halv sekel lång egen erfarenhet. När en person genom att följa en viss livslinje gjort sig kvitt allt vad sjukdom heter och kan peka tillbaka på ett halvt sekels obruten hälsa efter att under de två första decennierna av sitt liv kämpat med en nästan kronisk sjuklighet, då vet denna person sannerligen vad han tar. Denna långa och som den grundhöljande läggande för all sjukdomsbehandling. Vi har icke med sjukdomar att göra, utan med livsföringsfel. Avskaffa livsföringsfelen och sjukdomarna kommer att försvinna av sig själv.